Inte så på återseende då kanske, fast vi ska sluta här och nu med något som fortfarande pågår. Det är konsert i Globen i Stockholm med den engelska världsstjärnan David Bowie. Rapport var där ikväll och lyssnade, men inte utan en del svårigheter. David Bowie, multiartist, sångare, kompositör, skådespelare, konstnär. I 30 år har han hållit på nu och han verkar inte tröttas. Tröttsamt var däremot massmediernas arbetsförhållanden. Lång väntan vid låsta dörrar, både inomhus och utomhus. Och mycket hårt reglerat vad och hur mycket som fick spelas in. Publiken i Globen var entusiastisk, i varje fall under en minut vi var där innan vi blev utkörda. Thank you very much. Good evening.